Tjena, det är Alexi här. Jag tänkte visa några övningar som man kan göra utan skidor. Fast det är ju det jag ska sikta på. Och det är den här växeln. När vi skatar, vi tar ett kär varje stavtag. Treans växel, då måste vi alltid trycka varje sida så där. Och många tänker inte att man kan göra lite rörelser så här som formar. Och det är samma här. Magen ska du använda. Och du ska trycka mer. Det ska vara 100% tryck första taget. Och dum, dum, dum. Det är skate, treans växel. Tvåans växel är det här när man drar varje kär så här. För det är paddling. Och det kan man göra på bägge sidorna om man har. Och den här Mogren-tekniken som man använder, att man drar och sen blir det som en växel så där. Och det är bra, jävligt bra fart. Och sen är det här växeln när man skater utan, man tar bara skateskär. Och det är väldigt viktigt, speciellt när det är hög hastighet, du kan hålla och accelerera farten med. Och det är några tips ni kan göra året om. De här övningarna är viktigt att man gör året om. Och se till att ni håller igång tekniken fast det inte är snö ute eller bara det är marmark. Och de här övningarna, liksom, när man... Och så... Man får lite spänst också i de här rörelserna. För det är väldigt viktigt. De här rörelserna ska man hålla igång. Oavsett om det är vinter eller höst eller allting. För det är viktigt att få till de här detaljerna på skidorna. Att man kan, samma i skating, man kan glida bra på varje skida. Och hela tiden driva fart. Det är samma i klassiskt också. Att man åker diagonal. Då ska ni dra och överdriva stegen. Och sen när måste ni dra. Och sen staken frånskjut. Då ska ni trycka. Och sen kommer ni ihåg att samma när man trycker ner fästvallar. Då ska tryck. Det ska 100% få fast skidorna. Och sen när den här rörelsen stakar. Och det försöka göra som man gör på vinter. Och det här kan ni göra 3 gånger i veckan. Lätt. Och ni kan göra det här i några omgångar. 1 minut kör ni stak med frånskjut. Och sen nästa minut kan ni köra diagonal. Och försöka utmana balansen. Stå på en skida och röra sig. Och överdriv rörelserna. Så att ni får in den här rytmen när ni står och åker skidor. Så behöver ni inte ens tänka på det. För det kommer automatiskt när ni rör er. Man ska inte hasa riktigt, dra i som satan. Att man sträcker ut och tar i. Tänk som Johan Mieto, han tog i som tusen. Han kunde göra så här. Riktigt. Och han lutade sig framåt och tog i satans mycket. Det behöver ni göra året om för att utmana balansen. Balansen är viktig. Och sen att ni har magen med er, ni trycker. Använd inte för mycket armar. De här är små muskler jämfört med de här musklerna som sitter här. Framdelen. Så, lycka till. Gör de här övningarna. Kommer ni bli asvärt mycket bättre i skidspåren. Ni kommer tjäna mycket mer tid. Ni kommer bli mycket starkare och snabbare. Ni kommer inte ens behöva tänka på när ni åker skidor. Det kommer vara härligt att åka skidor. Det blir roligare.